Uppgift nummer 3 eller 4. I en kommun föddes ett år 840 barn. Ungefär hur många av dessa kan man vänta sig vara pojkar som föddes på en fredag? Så har vi har bara 7 dagar i veckan. Så har vi 840 dividerat med 7. Så har vi 840 dividerat med 7. Så det är 120 barn. Men det skulle en pojkar skulle pojkar. Hur många pojkar på en fredag? Så det blir pojkarna då. Så har vi 120 dividerat med 2. Så får vi cirka 60 barn. Förutsätter att vi har 50-50 chans, om man ser så. Men i Sverige är det högre chans att man får pojke än att man får flicka.